Hej, du kan inte känna igen mig, jag bor en trappa upp. Nej, vet du, jag ska ha lite så här gäster ikväll som jag tänkte sätta på. Eller jag menar, jag skulle sätta på kaffe så tog det slut. Så tänkte bara höra om jag kunde låna lite. Ja, visst, absolut. Alltså, är du för tillbaka imorgon? Det är lugnt. Så, räcker det? Ah, ja, det här är räckligt. Var det något mer, eller? Nej, jag tänkte bara... Du kanske vill komma in och knulla. Va? Nu? Ja. Ja, visst. Det skulle vara jätteskönt. Schysst.